Då startar vi. Vi Vänskapsförbundet Sverige-Israel välkomnar er till vår manifestation för novemberprogrammen Kristallnatten den 9-10 november 1938, som också var samtidigt starten för förintelsen. Natten mellan den 9-10 november brändes och förstördes över 1400 synagoger och bönehus. 7500 judiska butiker fick skyltarna krossade, vandaliserade och plundrades. 30 000 judiska män arresterades och skickades till koncentrationslägren Dachau, Buchenwald och Sachsenhausen. 400 judar mördades under natten mellan 9-10 november 38. Tillsammans med självmord och dödsfall i koncentrationsläger uppgick det de närmaste dagarna till 1500. Förlåt, det är lite mörkt. Den tyska regeringen gav judarna skulder för händelsen och tvingade dem att betala ett kollektivt skadestånd på 1 miljard mark till staten. Kristallnatten visade att de tyska nazisterna var beredda att ta till vilka medel som helst i kriget mot judarna. Kristallnatten var början på förintelsen. Jag vill läsa upp en dikt av Nelly Sachs. Den är inte lång. Väldigt mörkt. Och skorstenarna på dödens sinnrikt uttänkta boningar, då Israels kropp upplöst i rök drog genom luften. Likt sotare mottog en stjärna den och svartnade, eller var det en solstråle? Och skorstenarna, frihetsvägar för Jeremias och Jobs stoft. Vem tänkte ut er och byggde sten för sten, vägen för flyktingarna av rök? Och dödens boningar, lockade, iordningställda, för husets värd som förr var gäst, och ni fingrar som lägger ingångens tröskel som en kniv mellan liv och död. Och ni skorstenar, och ni fingrar, och Israels kropp i röken genom luften. Nu vill jag välkomna Anders Engström som är vår informationschef på Vänskapsförbundet Sverige-Israel. Varsågod. Hej. Tack så mycket för att jag får utrymme här ikväll. Jag kommer ta upp sambandet mellan hatet mot judar och hatet mot Israel. Men allra först vill jag bara konstatera att ett tal om Kristallnatten, om novemberpogromerna, det är ett av de lättaste men samtidigt svåraste tal jag kan tänka mig att sätta ihop. Det är ju lätt på det sättet att slutsatsen är helt självklar i det offentliga Sverige idag. Alla tar avstånd från Kristallnatten och förintelsen. Kanske inte alltid i handling, men alltid i ord. Alltid i alla fina högtidstal. Men det är ett svårt tal samtidigt, därför att ämnet är så viktigt och så mycket bra har redan sagts. Alla här har säkert redan hört följande citat. Det är Yehuda Bauer, en av världens främsta forskare på förintelsen, som sagt att det som hände tidigare kan hända igen. Vi är alla tänkbara offer, tänkbara gärningsmän och tänkbara åskådare. Ett folkmord kräver naturligtvis framförallt aktiva förövare. Men det brukar också krävas en utbredd likgiltighet inför skeendet. En majoritet av befolkningen som förhåller sig tyst. Och beträffande likgiltigheten inför förintelsen så vet vi att den omfattade såväl den tyska befolkningen som omvärlden i stort. Och inte minst Sverige. Så det första är alltså att man kan inte räkna med att någon annan ska föra den goda kampen. Eller reagera när det krävs. Absolut inte staten. Inte någon majoritet i befolkningen. Inte ens sina trevliga grannar. Man måste utgå från sig själv och man måste börja den änden. Och det andra har vi också lärt oss här genom forskning på förintelsen och på andra folkmord. Nämligen att det allra första steget inför förföljelser har alltid varit hatfylld retorik, uppvigling och polarisering.
Efter andra världskriget och förintelsen av 6 miljoner judar så var antisemitismen länge bannlyst från det offentliga rummet. Men nu har antisionismen fått en farlig roll i spridandet av vår tids antisemitism, också kallad den nya antisemitismen. Hatet mot judar och hatet mot Israel, det hänger ihop. Dels på grund av det uppenbara att Israel är en judisk stat, men också på grund av att hat mot Israel erbjuder en accepterad eller rent av politiskt korrekt möjlighet att ge uttryck för antisemitism. Och inom parentes kan vi säga att det omvända sambandet gäller också. När regimen i Mellanöstern vill attackera Israel som stat så utnyttjar man ju det folkliga antisemitism som redan finns i sina attacker och propaganda. Men vi ser alltså, även i Sverige, hur förövare helt enkelt återanvänder gamla klassiska antisemitiska mytbildningar, men nu förpackar dem som, citat, Israelkritik. Det kan röra sig om lögner där Israel och israeler påstås förgifta brunnar, vara blodtörstiga eller kontrollera medierna. Och det här är antisemitiska och direkt livsfarliga lögner som idag tillskrivs Israel helt öppet. Under den andra intifadan så kunde en av Sveriges största tidningar, Aftonbladet, på ledarplats attackera Israel under rubriken "Den korsfäste Arafat". Alltså en direkt anspelning på den urgamla myten om judarna som Jesus mördare. Och till råga på allt skedde den här publiceringen på annandag påsk. Det här är nu ett tag sedan, men skribenten skriver fortfarande för Aftonbladet och artikeln ligger fortfarande uppe på tidningens hemsida. Hur ser man då skillnaden mellan legitim Israelkritik och förklädd antisemitism? Ja, vi har ett gemensamt ansvar för att inte begreppet antisemitism skulle missbrukas eller urvattnas på något sätt. Israel både kan och bör granskas och kritiseras precis som alla andra stater i världen. Den israeliske politikern Nathan Sharansky är upphovsman till vad som brukar benämnas 3D-testet, eller de 3D:na. Och det är ett hjälpmedel för att kunna separera legitim Israelkritik från antisemitiskt betingade angrepp på den judiska staten. Man kan säga att det rör sig vanligen om antisemitism när ett Israelkritiskt inlägg kan sorteras in under något av begreppen demonisering, dubbla budskap och delegitimering. Några exempel då i tur och ordning. Demonisering. Ja, det kan ju vara att likna Israels nuvarande politik vid nazisternas. Eller påstå att palestinierna lever som Sydafrikas svarta under apartheidåren. Eller anklaga Israels försvarsmakt, IDF, för övergrepp som aldrig begåtts. Dubbla måttstockar. Ja, det är att tillämpa en moralisk standard för Israel och en helt annan för resten av världen. Som till exempel FN:s särskilda råd för mänskliga rättigheter gör. De har en enda stående punkt på agendan när det gäller enskilda stater när de träffas. Och det är en punkt som ska kritisera Israel. Även bojkottkampanjer kan räknas in under dubbla motstockar ofta. Och likaså att förvägra Israel varje rätt att försvara sig som stat mot angrepp. Och så har vi delegitimering då. Det är att ifrågasätta Israels hela existens. Till exempel påstå att Israel i sig skulle vara ett rasistiskt projekt. Avslutningsvis då. Det judiska folket har under historien varit hårt drabbat av förföljelser. Och den senaste katastrofen är inte särskilt avlägsen. Varken i tid eller rum. Det är därför vi har samlats här ikväll. Pogromer och fysiska attacker har som sagt alltid föregåtts av hatisk retorik. Och de har nästan alltid kunnat genomföras på grund av att en bred allmänhet förhåller sig passiv. Eller direkt likgiltig. Jag skulle vilja säga att Vänskapsförbundet Sverige-Israel utgör en viktig plattform för att idag bemöta den här nya antisemitismen som antisionismen utgör. Och att komma hit ikväll, eller vara medlem hos oss, det är två sätt att inte förhålla sig likgiltig. Tack. Tack Anders. Jättebra. Nu ska jag bjuda in Joakim Lundqvist, senior pastor i Word of Life Church. Varsågod Joakim.
Så, kära vänner, jag vill börja med att uttrycka mitt varma tack till Vänskapsförbundet Sverige-Israel för inbjudan att finnas med här ikväll. Bland talarna, jag är djupt hedrad över förtroendet och glad över möjligheten att från mig och det sammanhang jag representerar ge mitt fulla stöd till den här kvällen och till dess syfte. Det har gått 82 år nu sedan kristallnatten, novemberpogromerna, och 75 år sedan dödslägret Auschwitz slutligen befriades. Och under de 7 år som förflöt däremellan utspelade sig en djävulsk mardröm som världen fortfarande inte har tagit in och definitivt inte lärt sig av. 6 miljoner människor, män, kvinnor och barn, kunde systematiskt utrotas utan att ha begått något brott, förutom brottet att vara jude. Och hur gärna omvärlden än vill fly undan förintelsen så går det inte. Det finns inget försvar och det finns inga hållbara undanflykter. Det som skedde, skedde inte i någon avlägsen forntid, då man skulle kunnat hävda att människan var mindre upplyst och mer barbarisk. Och det skedde heller inte i någon avlägsen primitiv avkrok av världen, som man skulle kunna tänka sig vara mer isolerad ifrån civiliserade värderingar. Och det som skedde, skedde inte av genomfört av själlösa robotar kapabla till någon sorts övermänsklig ondska. Tvärtom. Det som hände, det hände alldeles utanför vår egen dörr. Mitt i det demokratiska, upplysta, civiliserade Europa. Det utspelade sig i vår egen tid. För 75 år, det är inte mer än en blinkning i historien. Och det genomfördes, eller tilläts ske, av människor som jag. Och det är just därför vi aldrig får glömma. Det är därför berättelsen om kristallnatten, förintelsen och dess fasor måste återberättas från generation till generation. Naturligtvis först och främst som ett uttryck för den djupaste sympati med alla de miljoner judar som blev dess offer och alla andra som lämnades ärrade för livet av minnen, av sorg och av saknad. Men också som en ständigt ljudande varningsklocka som aldrig låter oss glömma vad människan faktiskt är kapabel till om hon låter sig besmittas av antisemitism och hat. Vad som faktiskt kan ske när omvärlden, inklusive den kristenhet som jag själv representerar, vänder bort blicken och sätter den egna tryggheten före den moraliska rätten, plikten att hjälpa sin medmänniska. Det är naturligtvis glädjande att en dag som denna läsa några uppmärksammande texter i media om kristallnatten och allt den blev startskottet till. Men när jag läst artiklar och när jag lyssnat till uttalanden finns det några element jag saknar. Några perspektiv som behöver förtydligas ytterligare. Några ställningstaganden som måste göras skarpare än vad en del politiker och samhällsföreträdare verkar vilja göra eller våga göra. Och jag vill ta det här tillfället att lyfta fram några av dessa. För de första, ett starkt avståndstagande från förintelsen kräver exakt samma starka avståndstagande från den antisemitism som möjliggjorde den. För kristallnatten var ju inte en spontan stundens ingivelse. Tvärtom, kristallnattens frö planterades den första gången som en antisemitisk kommentar fick fällas oemotsagd i Tyskland. Kristallnattens planta fortsatte att gro när lögnaktiga fördomar om judar tilläts utrymme i media utan någon folkstorm. Och den växte sedan vidare varje gång små lagförändringar sakta men säkert började begränsa judiskt liv och judisk kultur utan några mätbara reaktioner från omvärlden. Den kraft som förlöste kristallnatten, den kraft som var förintelsens hela motor, det var samhällsaccepterad antisemitism. Antisemitism bemött av tystnad. För tystnad som gensvar på ondska är också den ondska.
Det tragiska är att exakt samma antisemitism, samma ideologiska cancertumör som erupterade under kristallnatten och kom att mörda 6 miljoner judar fortfarande lever och fortfarande växer i världen. I Europa och i vårt eget Sverige. Och den kommer att fortsätta växa och fortsätta mörda så länge den bemöts med just tystnad. Och därför måste vårt beslut ikväll vara att aldrig någonsin tystna. Hur antisemitismen än uttrycker sig, var den än dyker upp och hur den än maskerar sig, måste vi protestera mot den, agera mot den och vägra tolerera dess närvaro på något enda plan av vårt samhälle. Vi kan inte ha någon annan målsättning än ett Sverige med absolut nolltolerans mot antisemitism. Det andra perspektivet, som jag tyvärr inte hör nog starkt i nyhetsflödet, är att ett starkt avståndstagande från förintelsen också måste åtföljas av ett starkt stöd för judiskt liv. Häromåret hade jag ett samtal med min vän Ulf Kahn från Förenade Israelinsamlingen. Han sa då någonting som har stannat i mitt minne. Han sa, det är lite speciellt att se hur svensken är snabb att uttrycka stöd för döda judar, men inte har så mycket övers för levande judar. Judarna lämnades försvarslösa och förintelsen möjliggjordes därför att en omvärld, inklusive den kristenhet som jag själv representerar, inte ställde sig upp till försvar för rätten till judisk liv, judisk kultur och judisk tro. Istället misstänkliggjorde man den judiska identiteten och begränsade den bit för bit tills man till sist helt öppet sökte utrota den fullständigt. Och det är djupt obehagligt att se hur det judiska livet och den judiska identiteten återigen är under attack i 2000-talets Sverige. På fullt allvar föreslås idag politiska beslut om förbud mot judiska pojkars omskärelse i Sverige och förbud mot import av kosherslaktat kött. Förslag som i praktiken skulle göra Sverige obeboeligt för många av de judar som vill leva enligt sin tradition, sin kultur och sin tro. Och jag frågar mig, har vi drabbats av total historisk minnesförlust? Kommer vi inte ihåg vad som blev slutresultatet förra gången det judiska livet började begränsas och lagregleras i Europa? Och om nu något ska lagregleras, mina vänner, vore det inte aningen mer lämpligt då att istället våga adressera och ta itu med hårdhandskarna mot den våldsbejakande antisemitiska islamismen i Sverige? Om jag fick önska mig någonting från svensk politik inför det nya decenniet, så är det lite mindre politisk korrekthet och lite mera ryggrad. Sveriges samhällets kamp mot antisemitism måste per definition också inkludera en överlåtelse att slå vakt om, uppmuntra och fira judisk identitet, judisk kultur och judiskt liv i Sverige. Och avslutningsvis, det sista perspektivet jag vill lyfta ikväll, som det tyvärr är väldigt tyst om i det offentliga samtalet, men som vi hörde Anders på ett föredömligt sätt också beröra alldeles nyss, är att ett starkt ställningstagande för motförintelsen inte blir trovärdigt utan ett uttryckt stöd för landet Israel. Det råder nämligen ingen som helst tvivel om att om det judiska folket hade haft sitt land så hade förintelsen aldrig kunnat äga rum. Och det är precis lika uppenbart att utan landet Israel hade det judiska folket aldrig kunnat återhämta sig och på nytt resa sig på det sätt som idag mirakulöst har skett efter förintelsens, tack och lov, misslyckade försök att totalt tillintetgöra dem. Och när Sverige minns kristallnattens och förintelsens fasor och utbrister aldrig mer, må man då komma ihåg att det absolut främsta och viktigaste garanten för detta aldrig mer, det är just landet Israel. Att därför å ena sidan ta avstånd från förintelsen,
men å andra sidan samtidigt demonisera och fördöma Israel. Till och med långt mer än man fördömer våldsbejakande diktaturer. Det är inget annat än en tragisk politisk inkonsekvens på högsta möjliga nivå. Jag vill ta den här kvällens tillfälle att med kraft och tydlighet säga, för i min egen del och för det sammanhang som jag företräder, att vi alltid fullt ut kommer att stödja det judiska folkets rätt till sitt av Gud givna land, dess hem, dess trygghet och dess räddning, Mellanösterns enda demokrati, Eretz Israel och dess eviga huvudstad Jerusalem. Till sist, rösterna av förintelsens överlevande håller idag på att tystna. Jag möttes i somras av den tragiska nyheten att min gode vän Max Safir hade gått bort, 94 år gammal. Han besökte många gånger vår församling och våra kristna skolor och talade till eleverna där. Och hans livsöde upphörde aldrig att beröra djupt. Nu har hans röst tystnat på samma sätt som de flesta andras som själva upplevde förintelsens fasor. Vi står nu inför två möjliga scenarier. Antingen tillåter Sverige att det som skedde försvinner in i historiens dimma. Eller så väljer vi tillsammans att gå från att vara åhörare till att bli återberättare. Sverige är idag i skriande behov av människor med mod och ryggrad nog att vägra backa för modern antisemitism. Det räcker inte att hålla minnet av förintelsen levande. Minnet måste förstärkas och förtydligas. Ansvaret för detta vilar inte enbart på politiker, skribenter och representanter för judiska organisationer. Tvärtom behöver vi alla påminna oss om hur mycket skillnad en enda människas agerande faktiskt kan göra. Kampen mot modern antisemitism kommer att kräva mycket mer än att vi samlas för att minnas någon gång per år. Men är vi nog många som höjer vår röst, som reagerar och agerar, då kan vi förhindra att Europas svartaste natt upprepar sig. Och jag väljer att avsluta med samma ord som jag upprepat gång på gång hemma i min egen kyrka. För att det aldrig någonsin ska råda något tvivel på den här punkten. Det judiska folket och landet Israel kommer alltid att ha en trogen vän i vår församling, församlingen Livets Ord i Uppsala. Stort tack. Ett stort, stort tack, Joakim. Don Korn, författare, fotograf, folklivsforskare och rabbin. Varsågod. Den där dagen för 82 år sedan så var sekreteraren för den judiska församling i Wien, vars synagoga drabbades av ett självmordsbombare för bara några dagar sedan. Han var på väg till synagogan som han gick varje morgon. Han gick inte till den stora synagogan där han var sekreterare. Han gick till en liten lokal synagoga nära där han bodde. En stibel som det kallades. Han hette Joda Hertz. Och några timmar senare så kom han hem igen. Sönderslagen och blodig. Det är min farbror som berättar detta för mig. Sekreteraren Joda Hertz i den judiska församlingen i Wien var min farmors far. Min pappa hade då redan flytt från Wien och befann sig i Norge. Det hat som kristallnatten var det första våldsamma, verkligt kraftiga exemplet på, det hade skett många händelser före dess också, var, som vi har hört redan tidigare idag, det var inledningen till förintelsen. Men förintelsen och det som hände på kristallnatten var i sin tur en del av något större. Ett hat som går mycket, mycket längre tillbaka i historien. Men som just i nazismen fick sin kanske vedervärdigaste uttrycksform. Jag ska förklara lite grann varför. Det här hatet, det hänger ihop med en syn på världen och på vår tillvaro som alltid klär sig i en vacker skrud, i en vacker dräkt. Ondskan går alltid förklädd till godhet. Ondskan har alltid sagt, bli som vi. Om du blir som vi så kommer det bli fred på jorden. Då kommer mänskligheten att blomstra.
Ja, men det är jag som ska bli som du, det är inte du som ska bli som mig. Nej, kom och bli som jag. Kom och bli som jag. Om jag inte vill det då, ja då ska du få se på grejer. Så hände, står det i Bibeln, när det judiska folket kom till Egypten. Och det visade sig att de var välkomna, men så visade sig att de var boskapsskötare och fyra. Nej, då kan ni bo där borta i det hörnet av landet. Och sen kan ni bli slavar. Det händer, i Esters bok står det uttryckligen, det finns ett folk som lever bland de andra folken, säger Haman till Ahasverus. Och de är inte som alla andra, de håller sig på sin egen kant. Då dödar vi dem allihop, är reaktionen där. Samma sak händer igen. De grekerna säger, var som vi dyrkar våra avgudar så blir det bra. Och när judarna inte ville det, ja då skulle de utrotas. Samma sak ville romarna. Samma sak ville den katolska kyrkan. Döp er och bli som oss. Då kommer allting, då blir det fred på jorden. Då kommer det bara vara underbar tillvaro. Samma sak hände under upplysningstiden, under franska revolutionen. Då var det också samma sak. Judarna kan vara judar, men de ska anpassa sig. Göra si, göra så. Och bara de anpassar sig så blir det bra. Och vill de inte det, ja då var det samma gamla hat igen. Samma sak hände under kommunismen. Bli en del av den arbetande proletariatet. Det var en del av revolutionen. Nej, vi vill fortsätta vara ut. Nej, då var det samma hat fram igen. Detta hat, så urgammalt, tillfördes av Hitler i Max Moy. En ingrediens som vi tidigare inte sett och som gör det ännu allvarligare, nämligen rasismen. Därför att de andra som jag räknade upp, de har hela tiden sagt bli som vi. Men nazismen sa, du kan inte bli som vi. Inte ens den möjligheten fanns. Du är för evigt dömd på grund av ditt DNA, på grund av ditt blod, så är du för evigt dömd att vara fel. Och vi kommer att bygga ett fantastiskt blomstrande samhälle med fred på jorden, bara ni försvinner. Men vad hände efter förintelsen? Väldigt många av oss tror att historien upprepar sig. Ja, det gör den. Men den upprepar sig aldrig på samma sätt som tidigare. Vi har sett i det hat som Israel har drabbats av på senare år. Då säger man, tack vare andra världskriget så vet vi idag att nationalismen var fel, för att nazismen var nationalsocialism. Det var inte nationalsocialism, det var varken nationalism eller socialism. Det var rasism. Och det var imperialism. Men då säger man, ja då ska vi inte ha några nationer. Då ska vi alla ingå i samma stora gemenskap igen. Där det inte finns några nationer, där det inte finns några gränser, där det är fred på jorden. Och så finns det då ett litet land som insisterar på att nej, vi vill vara vår egen nation, vi vill vara vår egen nationalstat. Ja, då är det också fel. Då drabbas det av samma hat som tidigare har drabbats i alla möjliga former, drabbas Israel av nu. Tro inte att det handlar om att om ni bara gör si eller om ni bara gör så blir det bra. Om vi angriper bara just den här frågan, så vi angriper inte Israel, det är just den här frågan som är det bara ändrar lite grann på den punkten så blir det annorlunda. Vi har sett i samband med tillbakadragandet, det judiska tillbakadragandet från Gazaremsan, att det är inte så. Man drog sig tillbaka, man erlade precis det som man hade sagt tidigare. Att bara ni gör så blir det bra, så blir det fred. Blev det fred? Nej. Genast kom det upp något nytt på agendan. Och så är det. Det handlar inte om att den israeliska politiken är si eller så. Ibland har den varit vänster, ibland har den varit höger, ibland har den varit fredsträvande, ibland har den varit aggressiv. Samma hat har förekommit precis hela tiden. Och allt som det judiska folket begär är, låt oss vara som vi själva är. Det är allt vi begär. Varför är det någonting som gör andra människor så oerhört hatfyllda? Därför att man tror att när jag vill vara som jag är, så måste det innebära att jag tycker att jag är lite bättre än vad du är.
Och kanske ligger det någonting i det där. För så borde vi alla människor borde vara så. Vi borde alla känna att jag är... Man borde ha en tillförsikt eller en god självkänsla, och i det ingår att jag känner att jag är ganska bra. Det är en sund livsinställning, och då måste det vara så att jag känner att jag är lite bättre än någon annan, för annars hade jag ju varit så den andra personen, eller hur? Men det som skiljer denna sunda livsinställning från den som inte är det, är att jag kan säga så här: jag tycker att jag är bra som jag är, men jag tycker att du är bra som du är, och du har rätt att vara som du är. Respekt för människorna alltså. Där har vi det. Där har vi svaret på det här som har hjälpt i urgamla tider hela tiden genom historien. Det finns ett västgötskt uttryck som är: tänk om alla människor vore som västgötar. Tänk vad lugnt och frifullt det hade varit i världen då. Och det låter ju väldigt trevligt. Och jag kan mycket väl tänka mig en värre tillvaro än en värld där alla är västgötar. Men ändå så är det samma sak. Vi ska alla vara likadana. Nej, vi behöver inte vara likadana. Vi kan uppskatta och vi kan glädjas av att vi inte är likadana. Låt oss vara så som vi vill vara. Det är allt som vi begär. Tack. Tack, Dan. Nu kommer Aron Flam, författare och debattör. Välkommen. Hallå. Tack så jättemycket, Maria, och tack så jättemycket till Vänskapsförbundet Sverige-Israel för att jag får komma hit och tala för er ikväll. Det är också ett privilegium att få tacka föregående talare och säga att man håller med om allt och dessutom slippa hålla stora delar av sitt eget tal eftersom de redan har sagt allt bra som fanns att säga. Jag vill framförallt prata om min morfar, Wilhelm Meyerson, som genomlevde kristallnatten, eller novemberprogromen som den numera benämns, natten mellan den 9 och 10 november 1938 i Frankfurt. Och de flesta är nog bekanta med kristallnatten som ett specifikt tillfälle, men det är egentligen bara crescendot, dittills, på det många och våldsamma förföljelserna mot judarna i Tyskland vid den tiden. Och morfar lyckades hålla sig undan massgripandena av judiska män den där första morgonen den 10 november. Därför att min morfar såg inte särskilt judisk ut. Och mörkret gav honom skydd när han vandrade längs med gatorna. Därför att hade han befunnit sig hemma hade han blivit gripen. Och han höll sig undan, min morfar, till den 16:e och andra aktionen för att gripa judiska män. Och då skickades han till Dachau. Där han kom ut i januari 1939 för att hjälpa till med ariseringen, alltså överlämnandet av judiska företag, den här enorma lösensumman som judarna blev skyldiga nazisterna efter att de hade begått våld mot judarna på kristallnatten. Istället så avvek min morfar och flydde till Danmark. Men han fick i alla fall se hur hans landsmän i rasande glädje brände böcker och hur de människor som varit hans landsmän och grannar trakasserade judiska affärsmän och sina judiska grannar. Och resten är ju egentligen redan i princip sagt. Idag ska vi vara glada för att det finns ett Israel som tillflyktsort. Därför att som det är nu så ser det rätt mörkt ut i världen. Det paradigmskifte som vi är uppe i just nu, där internet hade kunnat göra, internet ger oss ju möjligheten till att ha fantastiska dialoger och utbyte och samarbete. Men det har ju också gett oss möjligheten att dela upp oss i mer fortifierade lag än någonsin och ägna sig åt att trakassera våra medmänniskor i de andra lagen. Och dessutom på det så är vi mitt uppe i en mycket deprimerande pandemi som har krävt många, många liv. Så det är inte det ljusaste tillfälle att minnas kristallnatten. Men det har i alla fall ännu inte gått så långt i världen, inte i västvärlden, att det sker pogromer mot judar. Och ändå så
existerar BDS-rörelsen som i mina ögon bara är en förtäckt ariseringsprocess 2.0. Och vår egen regering har inte tagit avstånd från den rörelsen. Och det finns representanter i den amerikanska senaten som stöder den rörelsen. Så jag vill tacka för att jag fick komma hit och minnas min morfar. Och jag hoppas att vi alla minns även när den här natten är över. Tack så jättemycket. Tack Aron och tack till er alla och tack till hela teamet i Stockholm, Vänskapsförbundet Sverige-Israel. Och vi ses nästa år. Tack att ni har kommit i den här kylan. Nu, jag hoppas att ni kan hjälpa till i den kampen. Om ni inte är medlemmar så är ni välkomna att bli medlemmar. Tack för idag.